Isak är jätteglada över att ha er här. Vi hoppas på att vi kommer få in fler evenemang. Men vi är inte klara än här idag. Vi kan ge oss en stor applåd till Orkestra Ordhuset. Thank you.
وعليا تيجي فعني
مشغول وشغلني وشغلني شغلني وانت انت انت كده Thank you.
Yeah.
Yeah.
Thank you.